Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Jag tänkte börja med att fråga, minns du den här aktuella händelsen? Eller det som jag såg i början, så har jag frågor som jag vill att ni ska lyssna på mig. Det beror på vad frågorna är. Nu ska vi prata om händelsen, men du får också ställa frågor till mig sen. Ja, det handlar om händelsen. Ja, varsågod. Flickorna som han pratade med, han skrattade med dem medan han behandlade mig kränkande. Utöver det, hans sätt, alltså misshandelssättet. En person som är påverkad av alkohol kan inte ha så mycket styrka i sina slag. Och dessutom det här slaget med tillhygge, det var det där med kaffet, den var tom. Jag slog till honom en eller två gånger, sedan så försöker jag få honom tillbaka till sin plats. Jag är inte en våldsam person. Jag hatar våld och jag hatar kränkning av andra människor. Men sättet att handla på, det var kränkande, nedvärderande. När jag blev påhoppad bakifrån brukade han säga turkman. Anna bor i Turki. Jag är inte turk. Jag har palestinsk påbrå. Bott i Yemen i 26 år. Ja, jemeniter och palestinska grupper, de är ute efter hämnd. Ja, palestinier och jemeniter, de kommer inte att lämna honom i fred. Men kulle al-ittihad al-urubbi saru ala tawasul ma'aya. Inom hela EU. Sebastian. De har kontakt med mig. Lakin, Sebastian. Lakin. Sebastian, vi ska inte lyssna på några. Men jag respekterar svensk lagstiftning och jag hatar våld. Al-qada yahkum kull shay bas. Så det är rätten för att ta sin gång. Och den här mannen då, Janne Järven Rojna, som uppenbarligen satt bakom dig vid tillfället, var det en person du hade träffat tidigare? Nej. Nu, jag ser honom. Nu vill jag kolla honom så att jag memorerar hans ansikte. Var det alltså första gången som du träffade honom? Jag kände inte honom. Nej. Jag kunde inte ens koncentrera mig. Jag kunde inte se honom. Det faktum att han misshandlade mig utifrån att jag vad han trodde att det ska vara turk. Så det tyder på en rasism inneboende hos honom. Om vi börjar så att säga i den delen. Vi har ju sett här att du sitter så att säga i ett säte framför Janne Järven Rojna. Och vi har sett på videofilmen att Janne Järven Rojna för ett samtal med fyra tjejer eller kvinnor då, som sitter längst bak i bussen. Ja, alltså prata och skratt. De pratar och skrattar. Alltså när han petade på mig, då skrek han turkman. Okej. Vi har ju sett det på filmen att Janne Järven Rojna, han sträcker sig fram och
ja, tar på din nacke och vid din keps där och petar till. Har ni pratat med varandra innan det händer? Nej, jag förstår. Jag ser ju, jag känner ju inte honom. Så jag är förvånad. Vem är han? Alltså, även när jag blev misshandlad. Jag vet ju inte vem det är som misshandlar mig. Eller anköpte. Det är nu jag ser honom. Vad tänker du då när det sker, när Janne Järven-Roina så att säga, ja, pillar, försöker knäppa upp din keps där? Vad så, tänker du? Så han behandlar mig på ett kränkande och förnedrande sätt samtidigt som han pratar med tjejerna. Man ser ju på den här videofilmen att du vänder dig bak och uppfattar att du säger någonting. Minns du vad du säger? Så att jag har sluta. Sluta. Yes. Ja. Får du något svar från Janne Järven-Roina när du säger sluta? Jag var inte koncentrerad på det, för det fanns ju ljud runt omkring med tjejerna. Okej. Okay. Sen ser vi ju på den här övervakningsfilmen att Janne Järven-Roina tar en basketboll och lägger trycker mot dig. Vad minst av det? Jag är fortfarande förvånad. Varför behandlar inte de andra som han pratar med på samma sätt som han behandlar mig? Han pratar med mig, han hade roligt med dem, han skrattade med dem. Varför ska han välja mig och peka ut mig som turk? Så här tyder på att det är någon rasism. Bara så att jag förstått det, säger han, för du har sagt flera gånger nu att han säger turkiman eller turk. I vilket skede säger han det? Efter att han slog mot huvudet. Wow. Mitt huvud. Jag hörde inte det som sades då, men nu när jag tittar på video samtidigt som han samtalar med de övriga tjejerna, när han gjorde det och gör så här, tyder på att han berättar för dem han är feg. Uppfattade du att du blev slagen i nacken? Ja, jag kände en sån här elstöt för att jag har någon förstelnad förkalkning i sedan känner jag att jag blir kränkt, behandlat på ett nedvärderande sätt flera gånger, samtidigt som man har roligt att prata med tjejerna. Du beskrev det som en elstöt nu själv, men betyder det att du får ont eller känner obehag av Janne Järven-Roinas behandling när han tar mot din nacke och trycker den här basen? Det kan rätt bli ont. Värdelös. Han behandlar mig på ett mycket nedvärderande sätt inför de här tjejerna. Vi har ju sett den här journalanteckningen att det var en sjukdom som heter Becquerels sjukdom. Vad har det för påverkan på ditt tillstånd? Ja, det stämmer. Jag har den där diagnosen som innebär en förstelnad härifrån och neråt. Men jag har ingen fraktur, jag har ingen förlamning eller några sådana symptom. Jag kan inte sova i det här. Jag är rädd. Hemma sitter jag med en kniv. Jag är rädd att gå ut. Många gånger frågar jag mig själv, varför gör han så mot mig? Jag känner inte honom. Om vi backar där till frågan som jag hade innan där. Om min sjukdom, betyder det att innan den här händelsen som det här åtalet gäller, var du extra känslig då i området kring nacken eller? Ja, på så sätt, om jag lyfter något tungt när jag böjer mig, även när jag sover. För att ryggraden härifrån ända ner till bäckenet, bäckenområdet, är förstelnad. Efter misshandeln. Då trycker det här. På grund av trycket är smärtor i benen. Jag kan inte böja mig. Smärta i knäna. Ont när jag går. Svåra smärtor och stickningar. Om vi backar där till händelseförloppet då. Du får den här basketbollen tryckt mot din nacke där. Vi har ju sett på videofilmen här att du då reser dig upp i mittgången och har då en termosmugg då i handen. Hur går tankegångarna i det läget? Den var tom. Det var en vanlig reaktion, slag här. Jag är inte i tillstånd att tilldela någon stark slag. På grund av min diabetes och mitt tillstånd i övrigt. Så mycket styrka har jag inte för att slå hårt. Men vad är anledningen till då att du väljer att agera på det sättet? Den förnedringen jag blev utsatt för. Medan han pratar och skrattar med tjejerna. Vad har det med
berusning att göra. Ma'arfo. Jag känner inte honom. Betyder det att du ville få honom att sluta eller? Att han ska sluta. Han slog mig först. Jag är fredlig av mig. Lugn, tyst. Slå mig en gång till så säger jag till honom sluta. Sen så ser jag att han fortsätter med att förnedra mig. Då måste jag försöka lugna ner. Jag vet ju inte ens den som sitter bakom mig om det är en svensk eller icke-svensk, en man, en kvinna. Det vet jag inte. Varför en sådan förnedrande behandling? Även när jag slår honom här, försöker knuffa så att han går tillbaka till sin plats. Jag har inte så mycket muskulär styrka. بالاضافه انا شخصيه مسالمه بكره العنف dessutom så är jag fredlig av mig själv. Jag hatar våld. Vi har ju sett det på filmen. Ni står ju där i gången då i bussen och ser ut att hålla i varandra. Hur går tankarna i den situationen? Jag kände ingenting, tänkte ingenting för att han slog mig med den där burken jag hade flera gånger om på mitt huvud. Från första slaget då började jag känna yrsel, det snurrar. Första slaget, sker det när ni är i stående position eller sker det som vi har sett på övervakningsfilmen när du ligger ner på marken? Första slaget han slog mig med den där burken eller behållaren, det var stående. Jag stod. Jag känner ingenting då. Allt jag tänker då, varför behandlar han mig på det här kränkande sättet samtidigt som han är så trevlig med de där? Och när han behandlar mig kränkande samtidigt så uttalar han turki. Även om jag är turk, varför ska han behandla mig på så kränkande? Säger han någonting, du säger turki, sker det så att säga ytterligare gånger efter, som jag förstår att du berättar i samband med att han vidrör din keps där och slår i nacken och trycker basketbollen? Ja, jag tror i samband med att han började med bollen. Blir du slagen så att säga med ölburken i handen eller är det bara knytnäven som träffar dig? Eller är det en öppen hand? Det första slaget, jag förstår inte riktigt. Han håller i burken så här och så slår han hårt. Första slaget. Så när jag kom till sjukhuset då var ju alkoholen så hela kroppen. Betyder det alltså att första slaget, är det med samma hand som han håller i ölburken? Ungefär. Men sättet att dela slagen, de är riktade, koncentrerade. Minns du så att säga någonting av det andra händelseförloppet vi har sett när ni befinner er i trappen så att säga vid mittutgången eller skedet därefter fram till att det kommer till sjukhus? Nej. Okej, då har jag förstått det. När du ser tillbaka på den här händelsen, finns det någonting under det här händelseförloppet som du har gjort som kan ha provocerat tilltalad Janne Järven Roina? Ni har ju videon en tillgång. Jag tog ju bussen ifrån ifrån stationen. Så är vi förvånade när jag får besök av palestinier bosatta här. Kommer och frågar vad var det, varför hände det? Men jag vet inte. Vi vill inte höra någonting om det här med andra palestinier och så och hur de reagerar på det här. För det hör inte till den här saken. Nej, vi vill inte höra om palestinier och andra och hur de reagerar på det här. Vi är intresserade av vad som hände dig. En fråga som jag har, och det är ju så att säga den delen av händelseförloppet när du vänder dig om och håller i den här termosmuggen i handen. Vad är dina avsikter i det här? Ja, jag höll på att dricka kaffe. Alltså, när jag slog till honom då var den tom. Sen har jag inte den styrkan. Jag har inte de musklerna. Vad är ditt syfte med att slå till Janne då? Termosmuggen. Att han skulle lugna ner sig. Att han ska lugna ner sig. Jag hatar våld. Det finns ingen anledning. Det som jag tänkte på att han kränker mig. Han förnedrar mig. Han kallar mig för turk. Det är det som jag tänkte på. Det är någon slags rasism gentemot mig. Och vad är din uppfattning om proportionaliteten i att
initiera våldsanvändning efter att man har fått en keps uppknäppt och en basketboll lagd på sin plats? Ja, i stort sett så hatar jag våld. För det andra så pratade jag med honom verbalt. Så jag såg att det är lämpligt sätt att få honom tillbaka. Och det som jag hade med mig, det var inte något som skulle orsaka någon kraftig våld. Inga fler frågor, tack. Förhör med den tilltalade Janne Järve Muruna i tingsrättens mål B21-27-23. Varsågod Janne, berätta själv först vad som hänt. Nej, jag har inte så mycket minnen av den här dagen faktiskt. Jag vet att jag var vid 11 ute i Hageby och träffade min då blivande chef för att skriva ett papper och avsluta anställning som hade blivit erbjuden där ute i Hageby. Och förbi bolaget och köper ett par öl. Det är vid 11:30 någon gång. Sen är det i princip svart hela vägen fram till att jag är uppe i polisstation. Gripen för det här då. Jag har ett vagt minne av att jag det är någonting med kepsen där i bussen. Sen att det smäller till strax efter det. Den är svart. Från att du har varit på bolaget fram till att du kliver på bussen. Det är ju ändå vid 11:30 någon gång jag går från chefen där. Så det här var ju vid 3. Ja, nej. Just det. Och du säger att du köpte två stycken öl, starköl. Jag vet inte faktiskt, ärligt talat. Jag hade 300 kronor på fick. Det talar ju för att det har varit något mer än två starköl om man har en så pass hög promillehalt. No. Jag kommer inte ihåg hur många. Alltså, jag kommer inte ihåg hur många eller alltså ens att jag har druckit. Du minns inte att du har druckit alls den dagen? Så att jag har druckit överhuvudtaget. Minns du ifall du träffar någon fram till att du skulle åka bussen hem? Nej. Vi har ju sett stillbilder visar ju från den där övervakningsfilmen. Det var ju inte med på det jag spelade upp. Men en av de första stillbilderna visar hur du kliver på bussen med en basketboll. Vad vet du om det? Jag spelar inte basket. Jag har ingen aning om vart den bollen kommer ifrån. Nej. Ärligt talat. Jag fick reda på att jag hade den bollen då när jag skulle flyttas från anhållningen upp till häktet. Ingen aning. Nej. För sen ser vi ju att du vänder om mot målsäganden och rör vid hans keps och sådär. Minns du något av det? Det är att kepsen åker på sniskan eller någonting. Alltså att jag slår till honom eller att jag... Som man ser, jag knäpper upp någonting. Men, vad var anledningen till det? Minns du den? Bra fråga. Alltså, jag vet inte. Det... Har ju ett uttalande här om olaga hot också. Att du ska ha uttalat hot mot målsägaren Sebastian innebar att du skulle slå ihjäl och döda honom. Är det något du minns att du har sagt? Kan det stämma? Jag vet. Alltså... Jag vet inte vad som flyger om hon är sådär berusande. Så där, ja, det kan stämma. Vi har ju sett på övervakningsfilmen här att ni hamnar på golvet. Och man ser ju på övervakningsfilmen att du delar ett antal knytnävslag i ansiktsregionen på målsägaren. Är det något du minns eller helt annat? Det är svart, det är tomt. Den efterföljande delen där när ni hamnar kring den här hållstolpen och man ser att du trycker och sparkar mot målsägaren, är något du minns? Det är helt svart. Målsägaren, var det någon du kände igen sen tidigare? Målsägaren har ju berättat om att du ska kalla honom för Turk eller Turkey man. Är det något du minns att du ska ha uttalat under den här? Nej, inte det heller. Så, nej. Där att jag börjar med kepsen och sådär, det känns ju jävligt onödigt alltid.